Ja, och kväll, nu, jag filmar nu på kvällen, då är klockan är eh, strax efter fem med välva på kvällen här då. Och eh, men jag hoppas att eh, de här videodutterna som jag gjort, att jag tyckte det var trevligt idag då. Jag kunde inte göra på annat sätt just idag för att eh, telefonen är fullspockad med massa grejer. Så att jag måste försöka skicka över det på en hårddisk och sådär då. Så att, eh, men som sagt var, ha det bästa allihopa och eh, var om eh, Hej, hej.